it's helping us to prevent us from running out of things, we're giving us control of the drama there, or whether we're sensitive or not. Det här är skrevet en gång i skolan som tar bara igen under taget från 2014. Därefter måste alla de här tidsutbildningarna läggas om. Vad förändrades inte mellan tiden från löftet och läggandet av organisationen och hur går det ihop med ideologin och allt nu? Ja, alltså, så här, löftet är naturligtvis att alla de som är inne i systemet att det ska inte ändras så länge man är inne i systemet. Att det i framtiden behöver att i framtiden så behöver också de tekniska utbildningarna anpassas på det sättet, det har också klart hela tiden. Från början var det ju så att beslutet togs att det skulle ändras omedelbart. Men då ansåg jag till sist när det vägdes ihop att och vi började fundera på det där, att det inte är rimligt att förändra villkoren under pågående utbildning. Men längre in i framtiden så kommer det att förändras och det blir att teknologutbildningarna får samma system som alla andra utbildningar egentligen har när det gäller terminsindelningar och så. Och det skedde ju efter samråd med de som går i framtida utbildningar går ju i grundskolan idag, så det är men i samråd med KTH och Chalmers och de andra lärosätena skedde de här förändringarna och CSN. Så att alla de som var studenter när löftet gavs, för dem gällde ju det här. Nu måste vi ta avrunda här.